Persson här. Jag sitter i bilen på väg till... Vad är på vägarna? Vi är på väg till Arlanda. Och så tar ni om USA och allt vad det är. Och... annars ställde en bra fråga som jag tänkte den ska vi kunna göra en video om. Och det kanske jag också försöker förklara lite grann vad World Golf Fitness har med det här. Och vad jag förväntar mig, vad jag tänkte lära mig. Och vad jag förhoppningsvis kan få ut av det till er som följer mig. I alla fall, World Golf Fitness Summit är en... vad ska man kalla det? En summit, vad blir det på svenska? Det blir ett par dagars föredrag, kan man väl säga, av, som har skapats av TPI, eller Titans Performance Institute, som är världsledande inom det här med golf och fys och golfteknik och allt vad det är, och en kombination av det där. Så de har skapat ett par utbildningsdagar varannat år där de helt enkelt delar med sig, eller snarare låter några av de främsta inom vissa, eller inom den här fälten som var aktiv inom, kan vi säga, helt enkelt dela med sig av de senaste upptäckterna och allt vad det är. Och det är egentligen det handlar om. Man får ungefär 2 timmars föreläsning med några av de främsta inom allt från kost till träning, till golfteknik, till golffys, till 3D-analyser, till biomekanik, till ja, allt och lite till. Vilket gör att man kan läsa en hel del om saker man inte för det första inte visste var gång. Man kan också läsa en hel del om saker som man inte trodde var möjligt, höll jag på att säga. Och därför har det blivit, jag åkte med en kollega för 2 år sedan och tyckte det var hur häftigt som helst, och därför var det också ett återbesök i år, 2 år senare, när vi hade möjlighet, när jag och Samran skulle vara till USA, så fick vi planera om resan lite grann för min skull. Så, vilket jag tackar henne väldigt mycket för. Jag får ju 30 grader varmt i 3 dagar. Ja, hon får leva lite lyxigt. Precis, hon är ingen synd om henne ändå. Men vi åker lite annorlunda än vad vi hade tänkt att göra. I alla fall, de har redan släppt programmet, och det är en väldigt massa intressanta föreläsare. En massa olika intressanta ämnen. Det är väldigt svårt att säga vad exakt jag hoppas på att lära mig. Men jag hoppas på att lära mig rent mer allmänt. Vi har några föreläsningar, tror jag, bland annat om... om det jag tycker så mycket om, det vill säga inlärning, anpassning av träning och allt vad det är. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Jag har hört väldigt mycket om biomekanik, jag har förstått, vilket jag också tycker är intressant. Och sen en hel del om kost, den mentala sidan, allt vad det är. Så det finns mycket intressant att lära sig. Så mina favoriter kommer nog att handla om just biomekanik, 3D-analyser. Och både den mentala och naturligtvis också inlärningen då. Det kommer vara fullsmäckade dagar. Det är över 40 föreläsare, vet jag om. Jag tror det är 42 totalt. Bara på eftermiddagarna på de här föreläsningarna får man att välja om man vill gå på. Det finns 3 alternativ varje tid, så att säga. Så det är lite problematiskt när man måste faktiskt välja och även ha några sorts, vad kallas det, problem att faktiskt välja vissa saker. Vad kallas det här? Ångest för att övervälja. Någonting sånt. Men det ska nog gå bra. Jag sitter och tjuvkikar lite på schemat och det ser väl ut att vara, ja, riktigt, riktigt bra. Jim Hardy ska vara nu också, en ganska känd föreläsare, vilket jag tycker, eller inte, förlåt, en känd swingtränare, vilket det finns här. Väldigt intressant att höra en one plane, two plane, även hans, ja, det är Jim Hardy. Alltså en eller 2 plan i swingarna kan vara ganska intressant att följa. Så det är vad World Golf Fitness Summit är. Det håller till i New Orleans i år. Jag vet inte varför de hamnade i New Orleans. Men de måste säga att det är i Kalifornien, men det innebär att det är lite kortare för oss att flyga. Det är alltid bra. Alltid lite skönt i alla fall. Och det är 3 dagar, den 17 till den 19 oktober nu, bara om ett par dagar. Det ska bli hur kul som helst. Vi kan lära mig en massa nytt, med en massa ny inspiration till det. Och förhoppningsvis också en massa nya roliga idéer och tankar helt enkelt. Nu kör vi. Det är nog bara några mil kvar till Arlanda. Sen blir det, som sagt, Paris. Sen blir det New York. Sen blir det New Orleans. Och sen blir det lite ett par dagars lugn och ro innan allting drar igång. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen. Lycka till med träningen. Då kör vi då.